Då går vi in på fjärde sista punkten som är röstskådis. Rösterna till dessa underbara skurkar. Så Mattias, du får börja. Är du redo? Ja, det tror jag väl. Och då väljer jag prata om Mikael Samuelsson som Jafar. Mm-hmm. För det i Aladdin, och när jag var liten så var Aladdin. Vänta, var han Jafar? Mikael Samuelsson, inte Magnus Samuelsson. Magnus Härenstam. Men var Mikael Samuelsson. Jag trodde det var Bo Manette som var Jafar. Nej, han det är i tvåan är det där, inte i första. Jaha, okej. Okay. Inte alls lika bra Jafar. Nej, verkligen. jag tycker att hans röst tycker jag är jättehäftig, och det är liksom en av de mest skurkiga röster för mig, och det är som sagt jag tittar jättemycket på Aladdin som liten, så att när jag tänker liksom ondskefull röst, då tänker jag liksom Micke Samuelssons väsande mörka, och samtidigt så hör man också liksom hans snällare sida, eftersom att han spelar snäll inför sultanen och inför Jasmin, för att han har ju liksom lurat in sig i kungadömet och försöker ta allting från dem. Så jag tycker att hans röst är väldigt häftig, och sen tycker jag nästan det är synd att Jafar bara har ett sångnummer när Micke Samuelsson också sjunger så pass bra. Så men då är det liksom ett sångnummer, och det är en jättekort sång också bara. Men om bara han hade varit med i tvåan. Ja, faktiskt. Och det är ju inte ens riktigt en sång. Alltså, det är ju en sång, men det är som att Disney inte riktigt som en sång. Nej, faktiskt. Det är inte som att de har lagt ner glöd på den sången, liksom, utan det är ju mer en liten ramsa som han drar, liksom. Även om jag håller med om att den är bra. Jag tycker jättemycket om den också, men den är ju inte. Och jag älskar också hans skratt i slutet. Det är riktigt häftigt blodrisande. Så det. När han har slutet på sången. Ja. Ja. Oh. Nej, inte riktigt så är det. Jafar hade en annan sång idé innan till filmen, som handlade om att han då hade anden oändligt med önskningar, så han önskade massa saker för att göra Aladdin till åtlöj när han visades inför folk. Så det var lite mer barnsligt, liksom. Oh, jag är så himla elak. Det tycker jag är kul. Jag såg på extra materialet inför för filmen för jättelänge sedan. Jag tycker det var kul att förut så, från början var det tänkt att Jafar skulle liksom vara super psykopat, verkligen skrikande, och Jago skulle vara liksom den laid back. Yes. Ja, men typ. Och det blev ju liksom helt tvärtom i filmen istället. Just för att de fick Gilbert Gottfried som jag också. Och Anders Öjbro följde bra därpå. Yes. En annan gång ska vi ta upp bästa skurkduon i Disney. Fast det är en annan podcast. Känner du dig klar? Jag känner mig rätt nöjd, ja. Okej, Micke. Din skurkröst. Jag har inte riktigt förberett skurkröst. Så att, kan någon köra en till, så ska jag fundera lite till på det. Okej, då blir det jag då. Och Mattias tog den jag tänkte prata om, så då pratar jag om en annan som faktiskt är lite underskattad. Allan Svensson som MacLeach i Bernard och Bianca i Australien. Jaha, är det han? Vad roligt. Ja, det är Allan. Mm. Ja, jag kom nog på det bara häromdagen. Jag har inte ens tänkt att det är han faktiskt. Han är nog ganska väldigt underskattad skurk, för han är ju faktiskt otroligt rolig men hotfull, och känns som en verklig människa sådär, och han har ju den här skrovliga Allan Svensson-rösten när man vänder till typ hälften av Pixar-karaktärerna, så det är kul att höra honom som en skurk här med den rösten. Och så har han hälften. Är det någon mer än Mr. Incredible Solly som har den rösten? Han gör just det, sa du Solly. Ja, just det, skrället också. Jag har alltid svårt att föreställa mig att Allan Svensson så ger skrället röst. När jag liksom kom på, men just det, han som även gör MacLeach i Bern och Bianca i Australien, då passar pusselbiten bättre, för det var lättare liksom att föreställa mig MacLeach som förlaga än Allan Svenssons normala röst. Okej, men det passar lite bättre då, okej. Bra range dock. Och han har ju så
förbaskat roliga repliker. Som någon replik så säger han: aha, jag gick inte ut grundskolan för inget. Eller jag gick inte av, gick inte genom trean för inget. Säger han det? Eller han säger något sånt där med: ja, jag gick inte ut lågstadiet för inget, bara för att låtsas vara smart. Och så har han ju en av sina med, alltså otroligt, som slår tillbaks på honom när han ser med Johanna när hon håller på att skälla hans ägg. Och han bara: aha, ja, där tog jag dig. Men min hjärna är dubbelt så stor som din ärthjärna. Så han förelämpar sig själv. Jag tänkte aldrig på att han liksom förelämpar sig själv där. Jag tyckte bara det var asroligt när jag var liten. Sen han låter verkligen som att han njuter av rollen, för han får ju också som småsjunga lite och vara sadistisk och vara en person som är så nöjd med sig själv. Åh, jag dödar små djur och det är härligt. Da, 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 da. Så ja, McLeach, en underskattad Disney-skurk röst. Ja. Okej. Okay. Squirrel, du kan börja nu. Ja. Jag har haft jättesvårt att välja här faktiskt. Det är så många. Jag vill nästan ge en shoutout till Bo Manietter för att han fått göra så många Disney-skurkar. Okej, okay. Jafar bara tvåan då. Och sen så var Kapten Krok, Ärlige Johnny, Pinocchio och Torulf, ja, i Bubbibjörnarna. Var det han? Nej, det var inte Torulf. Är du nej säker? Ja, jag vet. Det är en annan okay person. Gustavsson heter han. Gustavsson. Eller Gustav. Ja. Alltså, de kanske har bytt av, för de i Bumbjörna, det är mest vad heter det? Inkonsistent cast på svenska, tror jag. Jag tror Gustav haft fyra olika röstgivare på svenska. Mm. Ja, men vi struntar i Bumanet just nu. Good job. Men jag tror att jag vill säga Anders Ekborg som Hades ändå. Han är bra. Daniel Ekborg. Daniel Ekborg, förlåt. Vad sa du, Daniel? Anders. Nej, Anders är hans bror, va? Fel Ekborg. Yes. Ja, hans lillebror som sjunger. Okej, okay, men Dan Ekborg som Hades. Och vi vill se honom av den enkla anledningen, helt enkelt. När jag ser en karaktär som hör honom, jag tänker inte på att det är anden. Nej, man gör väl inte det. Och ändå, bägge karaktärerna är blåa till och med. Eller hur, det är så liksom. Och de har lite det här att de trollar fram saker ur tomma intet och sånt där. De är ganska lika, vilket på sätt vis, vilket är kul också. Att, liksom, att han får voicea två karaktärer som är så pass lika varandra, men är så fullkomligt olika samtidigt. Men han måste ju nästan få, jag vill verkligen ge en eloge till att han lyckas på något sätt göra Hades till en annan, att han lyckas hålla Hades röst på en annan nivå än anden. Så man tänker inte på att det är samma person. Fick hopp när liksom, vänta, är inte det samma? Men du, det är ju samma gubbe! När man hör det och vet det, då hör man ju verkligen, gud, det är verkligen jättelikt. Men ja, det är så olika när man tittar på det. Man hör det när anden är arg, då är det Hades-aktigt. Men det är nog väldigt mycket skillnad, för han håller väl sig på ett annat sätt, Hades. Jag har ingen aning liksom om exakt vad det är han gör med Anders och vad han gör med Hades röst, för att, liksom, för att skilja dem åt om man gör någonting. Det är kanske bara jag som liksom är väldigt naiv. Han pratar så fort som Hades. Mm. Alltså, jag som anden också, men jag fast mycket mer glättigt. Han är ju mycket mer glad i rösten, alltså. Ja, jag tror att det är det ligger, att anden är lite glättigare och gladare. Och även Hades också har det, så är han lite mer sarkastisk. Ja, liksom, ja. Han är mer ironisk än något annat. Pragmatisk liksom och ironisk. Precis. Så jag tror jag säger Dan Ekborg som en av de bästa röstskådelserna när det kommer till bad guys. Disney bad guys. Ja. Så där, Micke, är du redo? Ja, jag tar väl jag är med. Ja. Det är inte så där supermycket som jag har att säga. Och det har ju sagts en hel del om den här personen av främst Mattias, men Hans Josefsson. Men mest för Gaston i fantastisk roll. Rattigan i Mästerdetektiven Bessel Mus, fantastisk roll gör han där. Den är så jävla bra. Och den är så annorlunda också mot Gaston. Jag tycker det är en jättestor skillnad i de karaktärerna också. Ja, det var också en sån chock för mig liksom. Herregud, är det samma gubbe det också? Det är
Och sen så får han göra liksom Pocahontas farsa eller någonting. Och Aladdins farsa. Och Aladdins farsa, ja. Och det är så jävla skillnad på de karaktärerna. Och, så att det är svårt att höra att det är samma person om man inte vet om det. Alltså de skiftar väldigt mycket i grovhet och så vidare och uttal, framförallt på Aladdins pappa när han pratar väldigt, det är jag som är rävarnas konung, och är väldigt pampig i sitt sätt. Medan jag är hövding på vatan. Ja. Nej, men det är väldigt, där hör man verkligen inte. Han låter ju så mycket äldre. Ja. Men Rottigan är ju verkligen en skillnad mot Gaston, för Gaston är stor och stolt. Rottigan är mycket mer statistisk. Och det säger en del när han får vara både skurk i två stora Disney-filmer. Då tycker jag liksom att ganska lik han som är engelska Rottigan. Ja, och han är jättebra också. Ja, han gör sånt. Man märker att han trivs i den rollen, och det gör Hans Josefsson också. Det har kul med den rösten i alla fall. Och även om Mästare Detektiven Bättre än Mus är en film som är inte särskilt rolig film, men så är den är väldigt, han är väldigt bra i den, tycker jag. Han har väldigt karaktäriskt sätt att prata på. När han liksom drar ut på orden liksom, och går ner i ton. Jag vet inte hur man var het med något liksom. Går upp och ner när han pratar liksom, så. Ja. Skrilligt och flamboyant heter det. Ja, på gränsen till flamboyant. Ja. Nej, men just att han går upp och ner så mycket utan att det liksom förstör. Det bryter inte karaktären, men utan stärker den snarare. Ja. Det är ganska unik bad guy-röst han får till där. För det är många gånger han går neråt, som det är då han talar ner mot någon, som imorgon ska få drottning, eller när han pratar med katten bara, åh, gilla pappa. Och sen kan han skrika till asbra när han vill liksom. Och Rättigen har ju väl en av de otäckaste förvandlingarna som en skurk har. Alltså på slutet är han ju så fruktansvärt obehaglig alltså. Det är så läskigt. De sa faktiskt att de var lite inspirerade av en varulv i London. Att han skulle ha verkligen odjuret och så. Jag tyckte också, det var ju så läskigt. Vi vet ju att Basil och flickan inte såg att han höll på att komma, men ändå att se dem titta bakåt rädda, och att vi vet vad som kommer, det gör ju scenen så förbaskat läskig. Så hans slut är ju en av de här, oj, var kom det här ifrån? Nej, han är obehaglig. Jag tyckte inte om, när jag var barn så tyckte jag inte om att se slutet på filmen. Jag bara oh, nu. Ja, men den har ju så lycklig början när skrället kommer in. Ja, men ja. Jag blir alltid lurad när jag tittar på början av Basil Moose, därför att jag tror att film, i och med att crediten kommer in så pass sent efter att liksom pappan blivit kidnappad, när jag var lite flera gånger tittade på mig, men filmen är slut nu. Och där tog filmen slut. Den, ja. Det var kort, en Disney-kort film där. Ja, precis. Och så slutade en flickas födelsedag. Perfekt, då